Men det har blivit väldigt bröstfixerat vårt samhälle och det bekymrar mig för det finns faktiskt annat att tänka på än bröst. Jag tror att det har med lågkonjunktur att göra, för så fort det är det, då tycker jag då är det kurvighet och bröst och kort och sexigt som gäller. Och det syns även i reklamen. Reklamen har ni märkt har blivit väldigt så kallad gubbsjuk då och ofta väldigt också missvisande. Har ni sett Forshaga golv? Man fattar ju ingenting. Och där är den här bruden med då, va? Det fanns en reklam, det var i vintras, var det en tjej på en reklamfilm som, jag fattar ingenting, man försöker gissa vad det är. Hon stod där med blont uppsatt hår och BH så där, så rörde hon sig nä, till musik, lite sensuellt, så här. Det uppsatt slarvigt hår, så la hon sig på rygg då, så hon låg på botten av rutan. Och så låg hon där och åmade sig, och så öppnades benen här, va, så man såg lite av vänstra bröstvårtan, men bara lite, för det var ju då reklam och inte porrfilm. Och så när hon låg där på rygg så stod brösten fortfarande rätt upp, fast när hon låg på rygg, då måste de ju vara opererad, eller hur? Men annars så faller de ut som två maneter på sidorna så här, va? Och sen plötsligt så öppnar hon munnen så lite sensuellt. Man tänker, aha, tänkte jag, nu kommer någonting uppifrån. Nu kommer en magnumglass, tänkte jag. Fan, har ni sett den reklamen? Magnumglassreklamen. Jag tycker det är varenda sommar har man plågats av detta. Och på tv där är det tre kvinnor som äter magnumglass och en man. Samtliga kvinnor, om ni tänker att det här är en magnumglass då, va? Gör liksom så här sensuellt in med glaset ut och in i munnen, och sen så kan de inte äta rent heller, utan det rinner sån vit sörja då, alltså de stoppar runt så här, va. Så det är en man då på långt håll som äter glas, han har pomada i håret och lite portfölj, så går så här, va. Det blir äckligt. Men det var inte en magnumglass som kom där uppifrån, utan det kommer ner en stor luden kravhand och trycker in ett kex i munnen på en digestive. Jag är gift med 08 nu, visste ni det? Jo, det har jag gjort. Man ska ju sova med fienden och sånt där, så det gör jag. Ja, och i alla fall då så, för en stor skillnad mellan stad och land jag upptäckte, det är det här med vädret. För vädret, det verkar alltid vara en total överraskning för en 08. Ja, min man, han går likadant klädd året runt, vet, så här med lågskor. Så kommer han ut, vad fan är det som händer? Jävla snöstorm här ute. Total överraskning, va? Jag menar, det där ska aldrig hända igen på landet, va? För jag menar, hem på gården är det tyst en timme om dagen. Och det är när det är vedaläggsrapporter på radio och så, va? Och farsan, han ska ha sjörapporten också. För han var sjöman ett år när han var 17, då, va? Ha? Så då sitter man där liksom så saltstål och hela familjen, söderarm, syd, sydost, fyra. Så bara sån jävla action hemma liksom. Men sen när det där är färdigt, då går farsan och stänger av radion. Så tittar han ut genom fönstret och så säger han, nej, det där, det tror jag inte på. Precis. Tack för den timmen av mitt liv liksom. Men sen är det min man, han har alltid sagt mot honom, vad är frågan om? Jag bara värmepulja på gång. Vem tror ni det blir? Vem håller ni på? Får jag säga? Nygren, alltså Nygren, var kommer han ifrån? I vilken kranskommun har de fiskat upp han? Nej, men jag tror sossarna, de har någon sån här AP-fond, va? Anonyma politiker står det för, alltså. Och sen liksom plockar de bara killar ur det där dansar. Det är något för det. Nej, jag vet inte. Eller det kanske är så att de har någon sån här intern sikta mot stjärnorna så här, där de får uppträda på varandra. Och den som inte liknar någonting, de vinner. Nej, jag vet inte hur det är. Men sen är det Göran Persson, han har ju sagt ifrån, för att jag vet, alltså Göran Persson, och som jag sagt, jag minns det, han är stelopererad alltså. Va? Han bara lejer sig hela tiden. Har du sett det? Ja, nu tar vi bort pensionerna, hörni. Himla otur. Ja. Nästa år rycker barnbidragen. Jajamensan, han lejer sig. Och så är han ju helt förvirrad också. Han vet ju inte ens var han bor någonstans. Ja, men han bor ju här. Och så pekar han på någon blindkarta och säger Skåne, traktament. Så här, det är dåligt alltså. Och så är det Mona då. Är det många som håller på Mona? Nej, det är lite sådär. Ja, men Mona är folklig ändå, det får man väl säga. Hon åker buss in till jobbet varje morgon för att träffa vanligt folk så här. Det är bara det att det är hennes förort att åka vanligt folk bil. Så hon sitter och är ensam där. Bara väljarna liksom. Ja. Har ni barn här, många? Får jag säga upp med händerna? Barn, Martita, många. Ja, och de som inte har, de är barn fortfarande. Det är så här bardelarna borta.
Ja, men det är fint med barn alltså. Men jag måste säga, de var väldigt taskiga mot min man när jag var gravid. För då var de på en hel tiden så här, är du säker nu på att du pappa till där barnen? Babben, hon är mycket på turné och du är säker. Visst är det så taskigt? Men sen när hon kommer ut, då vänder det. För då går de fråga mig istället, är du säker på att du är mamma till det där barnen? Så liksom. Ja, det var det. Men jag måste säga, när jag fick barn också, det jag blev mest imponerad över, det var livmodern alltså. Ja, men tänk efter, hur många grejer har man i 35 år och så funkar de första gången man använder dem? Ja? Försökte med en Opel får ni se alltså. Stäm. Ja, fast nu har hon blivit lite större, och ni vet hon har börjat dagis och allt sånt där. Vi försökte med pappaledigt först, men det blir jag varnade för alltså. Du, det var dyrt. En pappaledig pappa, han ska ha lika mycket leksaker som ungen. Ingen lek. Nej. Nej då, men nu går hon på dagis. Men gud vad sjukt de blir när de börjar dagis. Ah, det är något nytt varenda vecka släpar de hem. Ni vet, och så här förkylningar, kik, host. Min man fick klamydia. Liksom. Ah. Man går på penicillin hela första året. Liksom. Nej, det är jobbigt. Men jag har också tänkt på mycket hur man olika man behandlar killar och tjejer. Alltså, har ni tänkt på det också? Är någon som har både tjej och kille hemma? Får jag säga ihop med händerna? Säga, där har vi en. Okej, okay. Hur gammal är flickan? Flickorna? Ja, John det är inte nu. Nej. Hur mycket? 17. Och hur gammal är pojken? 12. Okej, okay. Men då minns du det här. Var det inte så att när pojken var så runt en 3-4 år att han ibland drar av sig sina små onda byxor så här. Så håller han på så här och så undersökte han sin dinkelspel. Vet vad jag menar på något sätt. Eller hur? Och titta mamma här och min pillesnopp och mitt handtag och helikopter och så vidare så här. Och det är ju ingenting man behöver lära dem, eller hur? Nej, det kan de av sig själva det. Ja, en del håller på tills de är 70, men det är en annan historia. Men det är ju lite gulligt, eller hur, när de håller på att upptäcka sin kropp så där. Visst är det det? Jo, det är det. Men nu kommer vi till det som är orättvist, för tjejen håller på likadant, eller hur? Nej, det pratar man inte om. Gå in på ditt rum med en gång. Visst är det så? Men tjejerna, de vill ju också. De rida på kuddarna och de gnuggar blöjorna i golvet och de åker ledstången upp och ner och upp och ner. Och de blir bara glansigare och glansigare. Kolla så här. Ja. Men det får de inte. Gå in på ditt rum med en gång. Händerna på täcket så. Men sen, 25 år senare, då ska man få såna här multipla orgasmer på löpande band då. Utan att man har fått träna överhuvudtaget. Ja, det är ju tekniskt omöjligt ska jag väl säga. Ja, men låt tjejerna prova, det är väl inget farligt heller. Och låt killarna prova också, det är nästan ännu viktigare faktiskt. Ja, men så den blir som en gång när jag var så att säga första gången på en kille. Det här var länge sedan, men det här glömmer jag aldrig. Mitt uppe i alltihop så säger han så här: du rör dig. Ja, så det stämmer. Ja, jag rör mig så. Gör inte det, jag blir störd. Du, så jag. Nu är det så här att jag rör mig och det tänker jag fortsätta med. Och jag lovar dig, det här vi håller på med, det vore mycket skojigare om du rörde på dig också. Allting ska man lära dem. Ja, det är så. Ja, men det är mycket könsroller som är orättvist. Det man upptäcker nu när man är gift sig. Kvinnan ska tvätta. Hur många här har inte det så? Nej, precis. Liksom. Så här. Ja, verkligen. Nej, men det är verkligen. Och det var liksom så här. Jag verkligen försöker man lära en kille att sortera tvätt, då sorterar ni fel med flit. Ja, då fyller ni en tvättmaskin med vit tvätt så här. Så letar ni upp den rödaste strumpen ni kan hitta. Så lägger ni så sätter ni på 90 grader, så står ni där. Nu blir allting rosa, no. Behöver inte tvätta mig. Och det där gör ni med flit alltså. Ja, det gör ni. Ja. För ni kan aldrig komma och inbilla mig att en kille som kan skilja mellan trådspik, pappspik, ankarspik och dyker, att han inte kan skilja vit och kolort, det går inte jag på oss. Sorry. Och jag har verkligen försökt att lära min man att han, för att det finns en bra trick när man sorterar tvätt. Tänk på håret. Det är samma sak.
Håret är fint vid 40, kulört vid 60 och vitt vid 90, eller hur? Det är så. Ja, det funkar inte. Han har för lite referensmaterial, tror jag. Det är så där. Han använder wash and go. Det är så. Ja, det är så. En annan sak jag fick reda på också, det är att kvinnan ska köpa alla julklapparna. Han är det också så. Ja, och det var bland det först min man sa så här, ja det är så här, min förra fru hon köpte alla våra julklappar, att du vill inte fortsätta på det viset, okej? Okay? Och jag kände, jag tycker inte ens det är roligt att handla, va? Så jag tänkte, visst, hon handlar alla våra julklappar, helt okej, okay, va? Men det var ju inte så men riktigt då. Nej då, all utom en det är den till mig då. Och första julen då frågade han så här romantiskt och bara stockholmare kan, ja vad ska du ha då? Och då är jag lite generös och säger, du får köpa precis vad du vill. Då blir han sur. Han vill ha direkt i order så här va. Så då, nu har han börjat köpa saker, julklapp till mig som han vill ha själv. Så jag har fått så här, borrmaskin, sticksåg, sån här man tar bort färg på gamla möbler. Men vet du, så kommer han igen då får du, åh vad ska du ha i år då? Och då sa jag, vi har en upplåsbar Barbara, så fan, jag tänkte han kommer behöva det, för han har klagat på att det inte är så regelbundet och sådär. Ja, men jag är mycket på turné och så, för jag tycker att jul, midsommar, det är väl lite regelbundet liksom. Det är så mycket gnäll alltså. Ja. Ja, men det är också hör ihop med könsrollerna, för det är ju så här liksom, kvinnan ska ligga underst. Det har ni också hört. Och nu kom det statistik, 75% av kvinnorna ligger fortfarande underst. Och jag har försökt att snacka med mig, man kan inte jag få ligga överst. Nej, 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 så jag säger, vad är det med han? Och, nej men jag tycker att sex ska vara roligt va. Och när min man ligger underst, då ser han verkligen rolig ut. Jo. Ja, det gör det. Ja. Ja. Nej, den färgen har inte Bäckers, det kan jag säga. Men liksom när allting kändes sådär hopplöst och meningslöst och jag fick mordhot på telefonen från jourhavande kompis och liksom så. Då vände jag mig till Jesus. Det gjorde jag. Jesus Gonzales, det var knarklangaren nere på stan. Han har hjälpt mig genom många svåra stunder. Nej, jag har faktiskt försökt ta livet av mig massor av gånger. Men det lyckas aldrig riktigt. Jag försökte ta en överdos, så då gick jag i medicinskåpet där hemma och så slet jag ut mig en burk tabletter och så hällde jag dem i mig. Flårtabletter. Nej, men mitt sociala liv det börjar bli lite bättre nu. Jag tror det är viktigt att ha hobbies. Min stora hobby är torrsim. Min bästa sträcka är 400 meter fjäril. På grus. Jag har faktiskt torrsimmat en gång mellan Eslöv och Malmö på 30 minuter. I och för sig vid just det tillfället att simma på golvet i pendeltåget, men det kan inte räknas. Jag har även försökt använda en sån här roddmaskin, men den sjönk ju. Nej, mitt sociala liv börjar bli lite bättre nu. Jag var faktiskt på en fest här om veckan. Wow. Det var mycket hålligång, mycket snygga brudar och så. Jag var där säkert 10 minuter innan någon upptäckte mig, bara de hade dragit helvete. Så då kom det fram två stora killar och började dra ut mig i testiklarna då, så jag tänkte, vad fan? Jag har ju kommit hit för att ragga, tänkte jag. Och jag har lite olika tekniker när jag raggar så. En teknik är att jag försöker väcka flickornas moderskänslor. Så jag kommer fram till dem och gråter och suger på deras bröst. Och så. Det kan i och för sig slå jävligt fel. Så det allra säkraste som jag brukar rätta mig efter, det är att jag går alltid på de tjejerna som är så fulla att de nästan är döda. Det är en fin liten gråzon där. Jag brukar lite skämtsamt säga att andra raggar, jag draggar. Tack! Tack. Oh. Äsch. Oh. Ni är så snälla. Det är aldrig någon som skrattar åt mina skämt annars. Jag brukar säga att jag har gjort succé för att jag hör att någon i publiken andas lite häftigare. Så. En gång trodde jag att det hade varit jätteroligt. Det visade sig att det var killdängstran som hade astma. Ja. Nej, för det är så svårt att kommunicera med en tjej som är vid medvetande. Jag märkte. Så liksom, de ställer en massa jävla frågor och sånt. Det var en gång på en fest kom det fram en tjej och sa till mig, hur är läget? Vad fan svarar jag på det? Jag menar, det är det här första intrycket som är så viktigt. Så jag tänkte, okej, jag måste verka spännande, intressant, kanske lite farlig. Så
jag måste svara snabbt, jag måste svara nu. Så jag sa, jag har makat här. Nej fan! Och jag hade inte ens makat här, så det var så jävla dumt att säga det. Nej, men jag tror jag kommer få lite bättre framgång med det motsatta könet nu. För jag har uppfunnit en grej som jag tänkte visa för er. Det är nämligen så att det roligaste som finns på pojkar när det är vinter, det är att kissa sitt namn i snön. Flickor kan inte göra det. Av skidor, det blir mer spridda skurar, liksom. Så därför har jag uppfunnit en utmärkt sak. Det är den så kallade kissmallen. Vad ni ska göra är att ni tar en svart plastsäck. Tjejer, ni klipper ut ert namn. I det här fallet Elin. Ni lägger den på snön. Och sen jobbar ni er runt på det här sättet. Vi har ett underbart kommunikationsnät i Sverige. Och vilka är det som jobbar med kommunikation i Sverige? Jo, det är de här jävla invandrarna. Som taxibranschen. Det är inte kul alltså. Man kommer fram till en taxi här. Tjena, är du ledig? Nej fan polan, jag jobbar. Så här liksom, vad fan? Okej, men... Då kan jag ta din bil. Va? Nej, men om du jobbar så kan jag ta din bil. Nej, den behöver jag när jag jobbar. Det är liksom där. Eller på tunnelbanan. Och tunnelbanan, det är fint. För där har vi tänkt efter också. Där har vi ett högtalarsystem. Man ropar ut stationerna. Det är jättebra. Så att man vet att man är någonstans. Så sitter man här, så hör man när de ropar så här. Så vet man om det. Man ser av sådär. Men så under vattenfestivalen, då kommer de på så här. Nej, det där går inte. Du måste höra vad de säger, annars vet inte turisterna vad de ska av. Så de bytte ut högtalare så att man hör vad invandrare som kör säger. Och jag undrar om det inte var bättre förut. Nu sitter man där så bara... Nästa hållplats, Sjalunda. Avsugning för samtliga trafikanter. Passagerare mot Liljeholmen, påsättning på spår 12. Det är liksom... Ja, men det är som Nege Greger. Jo, Nege, han har en sån här invandrarturkaffär där de säljer såna konar. Han har ingen koll på hur man för sig i Sverige. Vi svenskar, när vi handlar, då vill vi veta vad vi handlar. Han har ingen aning om vad han säljer. Så, har du jordgubbar? Ja, för fan! De står där! Är de svenska? Jag vet inte. Vet du inte? Nej, jag vet inte. Men du måste veta om de är svenska. Vadå? Svenska, polska, tyska. Du ska väl för fan inte prata med dem. Nej, för fan. Det är liksom... Jag var inne på blondiner här förut. Det är kul med blondiner alltså. För fan vad de är goa. Det var... Jag gick genom Kungsträdgården för ett par dagar sedan, det var svinkallt ute. Och så såg på sådana blonda tjejer. Och det spelar ingen roll hur kallt det blir, för de har cykelbyxor i alla fall. Så kommer jag gående, så går jag förbi, så ropar de så här, hallå. Typ, kan inte jag liksom få en autograf, hallå? Ja, jag skriver min autograf så här, det tar ett steg. Och när jag tagit ett steg, då hör jag henne säga så här, wow. Jag fick autograf. Av Doggy Latin Kings. Så skulle jag aldrig någonsin gå ut med en blond tjej, fy fan. Och sen när jag gick ut med henne på kvällen. Gick vi till Wayne's Coffee House på Kungsgatan, det var fint. För då hade kaffet tagit slut, så då skulle de byta kaffe i den här maskinen. Och det fattade inte hon. Ja, men det var så här, kaffet var slut, hallå. Så var det en påse, ja, du vet, påse då, av guld. Alltså, det var ju inte riktigt guld. Det var ju silver som de hade sprayat. Så här, och så klippte han så här, men när han klippte det liksom, då lät det liksom inte så här klipp, som det låter när man klipper typ naglarna så, utan det lät så här klipp, tsch. Och det fattar inte jag, för att alltså när man klipper naglarna, klipp så här, eller hår heter klipp, men nu bara klipp, tsch. Vadå tsch, det fattar inte jag. Nej, men det är för att det är vakuum. Vakuum. Fan, vet inte vad vakuum är? Ja, men vänta dig, jag hörde ju huvudet.
fan. Liksom. Men du kan väl inte ha vakuum i huvudet? Jo. Du kan ju inte ha vakuum i... Vadå då? Det är väl bättre att ha vakuum än ingenting. Det är lika bra att jag hämtar kaffet, annars är det kört. Vill du ha kaffe? Vill du ha svart? Vadå? Vill du ha svart? Vadå? Har de olika färger? Men det sprack med henne sen. Gjorde det. För jag berättade att jag hade fått politisk asyl i Sverige. Och när jag berättade att jag hade fått politisk asyl, jag trodde hon att det var en könssjukdom. Märkligt. Jävla konstigt. Nej, men jag pratade rätt bra svenska. Jag vet inte om du märker det. Jag nästan ganska bra. Jag har bott här länge. 6 år och 50 öre faktiskt. Så jag pratar ju svenska helt defekt utan flytningar. Och jag gick på AMU-center. Jag gick en sån här lär dig söka jobbkurs. Yeah. Så gick jag där 3 år så fick jag jobb. Som lärare på att söka jobbkurs på AMU-center. Men så fick jag prata in medlandet på deras telefonsvar. Det var fint. För det lät så här ungefär. Tjena Polan. Nu har du ringt på AMU-center och kursen på invandrare som lär ut svenska. På varandra, alla andra, varandra och andra invandrare. Och ska tyvärr inte svara just nu. Men om du lämnar din telefon och våra telefoner så ringer ni på mig. Nej. Så ringer oss av dem. Den. Så ringer er den. Fan. Så ringer de den runt. Så ringer vem då? Den. Så hörs vi sen. Tack för att vi ringde och ha ett bart under liv. Tack för mig. Här. Och jag har lite problem med de här ungdomliga trenderna att hänga med. Jag menar, jag kan inte gå in på sådana här ungdomsställ och kolla upp vad det är som händer. Jag menar, jag är ju gammal nog att vara deras socialassistent, alltså, så jag skulle ju åka ut illa kvickt. Jag begriper till exempel inte det här varför så många människor har börjat gå omkring med baseballmössorna bak och fram. Tror de att det är någon som följer efter dem, eller vad är det? Det hade varit lysande om det modet hade kommit tidigare. Om vi hade slått igenom på 30-talet bland tyska soldater. Ja, ni vet hur deras hjälmar såg ut. Vänder man dem bak och fram där de fanns med varken hittat Polen eller Frankrike. De hade gått omkring och slått varann i handflatorna och sagt geben Sie mir 5 bitte och sånt. Det hade blivit mycket lugnare. Och den andra sådana här trender som jag inte kan begripa, jag är ledsen för det, det är ju det här med ringar i öronen. När jag var liten så hade damerna en ring i varje öra, det var inte konstigt med det. Och nu har ju killarna någon ring i örat ibland, och det kan man ju också begripa. Men sen så ska det ju vara så mycket. Jag känner en tjej, hon har 8 ringar i samma öra. Och får jag motvikt i den fickan får inte välta. Och man sätter ringar överallt, i ögonbrynen och i näsan och i läpparna. Jag hörde talas om en tjej, hon har till och med satt en sån här ring i ena bröstvårtan. Hon var trött på allt ibland med bilnycklarna. Ja, hon fick ju en jävligt konstig körställning, alltså det fick hon... Såg ut som Sigvard Maja, sin lilla syster ungefär. Om det nu finns någon sån, det vet jag inte. Jag vet inte om ni kommer ihåg de här gamla fina filmerna med Catherine Hepburn och Spencer Tracy. Gör ni det? Du ser ut som du kommer ihåg dem i alla fall. Ja? Och där hade ju Catherine Hepburn en fantastisk gest. När hon liksom riktigt ville understryka någonting hon sa så tog hon av sig örhängena. Så här liksom att nej du Spencer, nu får det fan nog, pang. Och det blev blytungt. Jag menar, man kan tänka sig om Catherine Hepburn hade filmat idag, va? Nej du Spencer, nu får det vara nog här med dig. Det hade blivit en helt annan film. Jag är väldigt kulturellt intresserad, så jag brukar alltid gå på Dramaten när jag är här uppe. Och min absoluta favorit är Siv Ryd, denna underbara kvinna. Jag brukar alltid gå ner och hälsa på henne i hennes loge efteråt. Och hon blir lika förbannad varenda jävla gång. Vem är du? Vad gör du här? Ge hit min plånbok! Hon är helt vild. Men jag tror om hon börjar slåss någon gång så tror jag kan ta henne ändå. Jag har studerat hennes kroppsspråk och hon håller garden rätt högt. Så det är liksom bara att lägga in ett par snabba jävlar mot revben. Så hon faller som ett korthus. De tappar rätt mycket i snabbhet efter klimakteriet. What the hell is going on in there? There's so much people in there.
Very, very interesting to me. Very interesting. What the? Testing, testing, 1, 2, 3, 4. Testing, testing, 1, 2, 3, 4. It's so much light in here. It reminds me about the sun back home. It's so very, very bright light in here. Oh, it's so many beautiful people here. But I miss Bombay a lot. I miss Bombay very, very much. I miss my mommy and my daddy and my little elephant too. Such a beautiful lady. So very, very beautiful. You look exactly like my little elephant back home. Skämt åsido, mina vänner. Så jag är lite så här miljöskadad idag för att jag har alltså precis haft min kusin på besök som är från Bombay och det var jävligt skönt när han lämnade landet, måste jag säga. Alltså, han kom ju över, han landade på Sturup i Malmö och där fick han den första kontakten med det svenska samhället. Ahmeds minitaxi. Du kompis, hur gammal bor du? Taxameter funkar inte men du kan få mycket bra fastpriset. Alltså, Sverige måste ju vara det enda land i hela världen där man får taxilicens före man får uppehållstillstånd. Ja? Allvarligt talat. Men det var jävligt jobbigt att ha min kusin här som jag sa för att han kom hem till mig och dammade av turbanen lite och sådär. Sen så bänkade han sig i tv-soffan det första han gjorde sådär. I want to watch television, I love television. Och tänkte det, okej, de har mycket film och tv och sådär i Indien, så jag på med ettan och det var ett av mina absoluta favoritprogram alltså. Bertil Svensson och mitt hem och min trädgård. Wow. Ja, hej och hjärtligt välkomna till mitt hem och min trädgård. Ikväll så ska vi odla lite krispinta i snön. Vi ska även ta och titta på vattskrosor för röka sig. Svaret på förra veckans tittarfråga är ståndare och pistiller. Priset om en påse fröer från Hindesö går till Anita Svensson i Sundbyberg. Jag hade sanita. I slutet av programmet så kommer jag att gräva ner mig en kompost. Och så får vi se om det finns kvar till nästa vecka. Min farfar hade en pacemaker. Och varenda gång han hostade så skiftade tvn kanal. Ingen fattar varför. Man kunde se honom sitta och bläddra igenom en hel kvälls tv-utbud. Ja. Nej, farfar finns tyvärr inte bland oss längre. Han hade benprotes, så han omkom i en tragisk bungee jump-olycka. Och det såg så jävla dumt ut. Liksom efter han hade slagit i backen, det där ensamma benet som studsade upp och ner, liksom boing, boing, boing. Men han var väldigt aktiv. Han var väldigt aktiv ända fram till slutet. Han tyckte om att lära sig saker. Han studerade engelska. Och det gjorde han genom att han såg på engelska filmer otextade. Jag menar, det var ju okej så länge han såg såna här gamla fina klassiska kostymdramer och sånt. Men så började han se på en massa sådär Spike Lee och Quentin Tarantino-filmer och så. Det är helt fel. Man kom hem liksom och sa, hej farfar, är farmor hemma? Yo, bitch! Get your fat fucking ass down here now! Say what again? Say what just one more goddamn time? I dare you! I double dare you, motherfucker! Jag kom till Sverige med mina 19 bröder. Vi är 19 bröder. Vi heter Ali allihop. Jag tyckte det blev enklast så sådär. Så kom vi till Arlanda och så sa de hej, sa de. Tjena, Sven är fitta, sa vi då. Och så fick vi en 500 000 en Mercedes. Och det... Men jag tycker inte det är bra. Jag tycker inte det ska vara så. Jag tycker det är fel. Därför att, alltså, det är inte konstigt att vi svartingar blir bidragsberoende och måste ta socialbidrag, eller hur? Men, alltså, vi är så jävla bidragsberoende. Oj, min farsa, han är bidragsberoende. Han har ingen koll. Han hänger upp skattemyndigheten där. Tjena! Jag heter Bogdan. Han heter ju Bogdan, så han säger det. Bogdan. Jaha, så då, jag äger 14 bostäder. Stockholm. Ja. Hur många till måste jag äga för att få bostadsbidrag? Jag menar, anledningen till att vi har brutit upp parketten i vårt vardagsrum och odlar majs där, det är ju inte för att vi gillar majs. Det är för att vi ska få jordbruksunderstöd.
Eller som familjen Virtanen som bor under oss. De bor bara 19 stycken i sin tvåa. Så de får sådana här glesbygdsbidrag. Ja, det är märkligt alltså. Det är konstigt. För fan. Ja, det är, Rinkeby är konstigt. Det är ju liksom, det är ett helt samhälle i miniatyr. Vi har ju egna lagar. Det har vi faktiskt. För fan, där, konstiga lagar alltså. Neger Greger, han kom inte polisen. Han har fått en kniv i ryggen. Kommer inte polisen med en kniv i ryggen. De sätter dit honom för olaga vapeninnehav. Det är liksom där. Det är tufft att växa upp. Det är liksom... Fyra dagar senare så krockar Neger Greger och hans brorsa. De kör en sån här betongpelare. Brorsan, han bara tvärdör i bilen. Neger Greger, han drar ut genom framrutan och in genom ett skyltfönster. Brorsan blir anhållen i sin frånvaro för skadegörelse. Och Greger åker dit för smitning från olycksplats. I USA, jag bodde i USA när jag var liten. Och det var, vi bodde ganska fint och så där, vi bodde ett fint område, men vi hade några gamla hippisar till grannar som bara rökte hasch hela nätterna och spelade konstig indisk musik och det var väldigt lustigt var då. Min pappa var jätteirriterad på dem. Vi skulle ju upp och gå i skolan och så där, så han, någon kväll så vet jag, han ringde in i mitten av en sån här jävla fest och skrek åt dem att I'm tired of your fucking parties, skrek han in till den här hippigrannen, och han svarade att well, this ain't no fucking party, a fucking party is much more quiet, så han slängde på luren. Ja, det var fruktansvärda grannar. Och jag tänkte det att jag fick min chans att ge tillbaka när de skaffade en sån här stor, äcklig hund. För jag gillar inte hundar. Och när resten av grannfamiljen var ute och bara hunden var inne, då brukar jag ringa in till deras telefonsvarare och lämna lite meddelanden sen. Miau. Kom lilla gubben, ska vi äta? Kom lilla gubben! Han blev fullständigt tokig, hunden. Det funkar skitbra. Nej, det var... Det var rätt hårt faktiskt. Man kom första dagen till skolan i USA och man kommer in där i klassrummet och läraren säger att ja, vi har en ny pojke här i klassen. Han heter David och han är från Sverige. Och de bara tittar på mig och tänker nej. Mexikansk flykting eller något där. Kan stämma. Jag tittar tillbaks på dem och sa well, I'm from the south of Sweden. Så nu har de käft. Sen pluggade jag faktiskt på universitetet i USA också. Och det var rätt häftigt, det var lite annorlunda. Så där man bodde på korridor och på min korridor där fick jag min bästa kompis som hette James. Som var på Bermuda. Och han hade liksom långa dreadlocks och rastaflätor med liksom perlor och grejer. Och bara rökte hasch hela dagarna och liksom gled runt såhär, Bob Marley man. Så ut som han hade rullskridskor på sig, oh man. Och det intressanta, det är faktiskt sant det här att James utbildade sig till pilot. Och jag kan säga att det är min värsta mardröm. Alltså. Min absolut värsta mardröm. Och någon gång sitta i planet och höra James stämma över högtalarsystemet. Alltså. Brothers and sisters, we're gonna fly so high tonight. We're taking off, man. We're taking off. Haile Selassie, the religious leader of the Rastafari generation. Jabaradu, jabaradu, come fly me, jabaradu, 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 firamenu, jabaradu, jabaradu, jabaradu. Jag är orolig alltså, jag är orolig för den dagen, det kan jag säga.